Nu. Och så blåser man. Kom igen. Kom igen. Ja, och så. Please. Hur ska den kunna komma upp då? Snälla. Ja, filma du så ska jag få upp den här. Filma nu den. Det håller på redan filmen. Ja. Upp då. Snälla. Nu. Oh my god. Please. Oh! Yes. Får du med den? Ja. Vi fick upp den. Jävlar. Vad svårt. Nej, det är skitbra. Och så kommer den att lägga sig i trädet säkert. Så det brinner upp. Den kommer komma ner nu, så landar den i träd så brinner trädjävlet upp. Vi får se. Har vi något konstigt UFO? Ja, titta! Woho! Så jävla snygg är den inte. Nej, men... Här kör vi.